Hej och välkomna till en ny YouTube-video med mig, Fredrik Stenberg, och med mig så har jag Moa Lind, som är en av mina närmsta vänner. Och idag så ska vi testa lite julgodis. Vi kommer ge vad vi tycker och tänker om dem. Vi kommer ge 1-5, vi kommer ge topp 3, och sen tänker vi vidervärdig. Och jag har försökt leta efter något som heter vintermust, för det var mycket skriverier om det, men jag hittade ingen. Så jag tänker att vi testar och kör premium julmust. Jag har aldrig druckit premium julmust innan. Men julmust överhuvudtaget vet vi alla är fett äckligt. Jag tycker det är fett gott. Vi ska ha dugg. Det är min åsikt. Men det är äckligt! Det är ingen YouTube-kanal! Det är bara, you don't have any opinion. Is I have. Vad ska vi börja med, Moa? Vi börjar med Oled Oled of Hinkland of Kappeland. Och Moas fantastiskt fina bunkebongedongedonge är ju OSVs limited edition grej för tänker som typ ostbollar fast med white cheddar and sour cream. Jag har gått förbi de här i affären och kollat på dem flera gånger och bara, men vem köper de här? De är jättepopulära. Vem köper de? Fredrik Stenberg. Ja, men de säljs jättebra i min butik. Alltså, jag har inte upp den. Men jag öppnar snabbt. Nej! Gud! Jag fick upp den. Så brukar jag låta. Yes, jag fick äntligen upp den. Ja, men typ. Alltså, smakar majs. Såna här som man ger till bebisar, såna här majs... Ja. Korvar. Ja, men typ. Men jag tyckte den var god. Jag tycker den får en 4. Mm. 3. Okej. Och sen så måste vi skölja ner det här med lite fantastiskt god julmust. Jag är svag, men okej. Men chilla, det får ju inte börja spruta. Okej, det börjar inte spruta. Det är så det brukar låta också. Chilla, jag vill inte spruta! Skål! Skål. Vad ska jag säga? Det smakar julmust. Det smakar som alla andra julmust. Nej, det smakar jätteäckligt för att vara en julmust. Ja. Det smakar blask. Det smakar ja, spädd med vatten. Ja, väldigt mycket blask. En etta. Mm. Kan man ge typ 0? Nej. 1. Jag måste vara lite snill. Ja, och vad vill du börja med sen då, Moa? Ja. Och vad är det för någonting? Det är polkarkola. Ja, och jag är ju som sagt ingen fantast utav saker som smakar polka, utan jag tycker polka är väldigt äckligt. Men vi testar och ser hur vi kör. Vi testar och ser hur vi kör. Vi testar och ser hur vi kör. Och smakar. Mm. Och då är det ganska smidigt, det är bara såhär. Och så är den öppen. Men den är röd. Och den var röd! Vad fint. Fan vad det ekar här inne! Och vad hårda då! Den smakar väldigt mycket polka. För mycket polka. Nej, det var god. Men en karamell räcker ju för typ en hel kväll. De kommer ju fastna i tänderna. Jag ger den en 3. Den hade kunnat haft lite mer polkasmak. Nej. Och då vill jag tycka att vi ska köra den här. Och det är sådana här, jag vet inte, någon slags skumgodis som heter Bubbs. Bubbs. Bubbis. Och så är det tomteskallar och det är nyhet och de är gelatinfria, så det är nice. Vilket är folk allergiska mot gelatiner? Nej, men det är folk som inte äter gris. Och veganer. Så det är veganskt godis där. Ja, vill du ha en brunis eller en rosis? 2,5. En 3 också. Mm. Jag har typ gett medium på allting. Ja, men vad är det? Ska vi ta en choklad? Ja! Choklad. Och vad ska vi testa då? Det är pepparkaka! Ja, för den har inte jag testat. Nej, för Marabou kommer ju varje år med en ny skumstart. Och då tänkte jag pepparkaka, alltså det kan ju vara en succé, det kan vara en brak dundermiss. Det är ju återstår att se vad som händer. Brakare! Ja, men de kommer ju alltid med skumma grejer. Vissa saker är godare än andra. Ja, jag gillar Oreo. Det gör jag med. 4. Den 3. Den har lite bränd pepparkaksmak, tycker jag. Det var den jag tyckte om, tror jag. Den här mörka pepparkakssmaken. Vi var på julmarknad idag. Och då köpte jag någon björslycke. Björslycke? Björslycke! En cola! Så nu ska vi smaka. Från hela skötasvakten. Så nu ska vi smaka. Bara gå och skötke. Gata upp och gata ner. Ja, du. Cola. Cola på dig, du. Kolla! Det var himmelskt. Det var himmelskt god. Jag tycker jag får en 4.
För det var julkola så får du 5. Det finns en grej här som jag tyckte var riktigt kul. Skumma grisar. Det var så roligt. Sa jag inte kul? Jag tyckte det var lite charmigt att ha sådana här banditgrejer på sig. Ja, det var banditgris. Det är därför jag tror att de inte skumma grisar. Detta var lite skumma. En 2. Jag tycker att de var 4. Mm. Jag gillar inte sådana här så mycket. Nej, men jag gillar dem. Men gör det då. Vad vill du testa nu då, kära hjärtegull? Vad har vi inte testat? Ska vi ta det med chokladen? Nej, de här. Pepparkakskulor. Jag tror att det här är till att inriva. Ja, det är grejen då. Jag var vid godiset och letade. Jag bara, ursäkta mig, var har du de här pepparkakskulor? Kolla vid kexen. Jag gick till kexen och det var de. Jag tyckte det skulle vara godis. Ja, nej. Jo, jag tycker det ser ut som godis. Men de har ju till att dekorera, inte inreda. Oj, vad stora de. Size matters. Ja, det gör det faktiskt. Men 5 tycker jag. Jag tyckte den var fett god. Ja. Den smakar som... Jag tyckte den smakar typ nästan som Marabou. Fast godare. Pepparkakan. Fast mindre smak av bränd pepparkaka. Men det är så gott. Nej, men den får du 4. Pepparkaka är inte gott. Pepparkaka? Bränd pepparkaka är inte gott. Och sen så har vi en liten som höll öde för polka. Så har vi nu pepparkakskola! Åh oh, gud, den här var ännu hårdare. Oj. Konsistens är 1, smaken 5. Vi kan få en 3. Men det kan jag hålla med om. Jag ser nog samma som du. Vi tar de här. De här vet jag är så goda. Alltså, jag men vad är det för någonting? Du måste förklara. Marabou Oreo Snowballs. Som jag aldrig ätit. Alltså. Man äter dem med sked. Och så gräper man ur, du vet det här. Men vi har bara en sked. Vi får dela. Hämta en till då. Eller så delar vi. Man fick faktiskt 2. Ja! De tänker på att man vill dela. Och så är det som ett kinderägg som man måste öppna. På. Oj, den är ju trasig. Men hela. Jaha. Och så gräper man ur det här. Och det är så bra. Men jag vet inte om jag är lite såhär barn. Om jag har lite barnasinne och gillar det här med idén att ett ägg kan gå och äta med sked. Ja, det kan jag göra halva grejen. Ja, fast det smakar ju för mycket choklad. Alltså det får ju en 2. Tyvärr. Alltså även så jag älskar Oreo, men alltså det här är för mycket choklad. Men alltså jag äter ju upp den i alla fall. Jag är faktiskt en 5. Jag gillar idén. Ja. Och då ska vi testa den här Dumbledore Taste of Caramel Cranberry. Vad är cranberry? Tranbär. Vadå? Cranberry är väl tranbär. Mm. Så det är en liten sån här julgrej som de har, så ska vi se. Men hur får ni inte märka? Jag får ju aldrig upp. Nu check. Och det är ju, de kommer se ut som typ en vanlig dumle, förutom att nu är de istället för röda och fina så är de ju lila. Men tranbär är väl inte lila, eller? De är röda. Jag tycker jag får 5, jag tycker de var fett god, alltså supergod. Alltså, godare än originaldumle faktiskt. Mm, nu får de med. Nej, 4,5, för att när jag inte gillar med dumle att de fastnar i tänderna. Oh, jävla jobbigt. 4,5, men smaken får 5. AGS bilar! Julgranar. I guess kommer smaka som vanliga. Nej, bilgranar, förlåt. Ja, så heter man ja, det är som ja, någon annan vans eller vad heter. Ja, som här epa-dräggfolken har för att det skulle kunna gå fria bilar. Alltså på ett sätt så tycker de är lite tråkiga för de smakar ju precis som vanliga bilar. Men bilar är ju gott. Mm. Men på grund av att det inte är så originellt och de bara har gjort det till granar så kan de få en 4. 3. Och vi ska köra på med... Lint, apelsinchoklad. Och grejen är, det här är ingen juledition nyhet, men lint är fett gott och jag har aldrig ätit det med just apelsin och apelsinchoklad är någonting jag knippar med julen i alla fall. Jag får, den får 4 nu. Mm, en 4 kan du få. Och då har vi fan kommit till det som heter julenisse. Och jag trodde först att det skulle vara vanlig så här skumtomte. Men det är faktiskt skum med fruktsmak. Jag tror faktiskt inte att de här vanliga skumtomtarna har fruktsmak. Och jag tänker eftersom att
Vi är snåla motherfuckers och delar vi på en tomte. Så vi bara avhugger honom huvudet så där så du får huvudet, jag får kroppen. Tre. Tre är lite tråkiga. Men går det. Och då har vi kommit till steget det vi alla har väntat på. Vilka är Moas topp tre? Det är snabbalarna. Dubblen tror jag. Och vet du det? Den här kolan som jag köpte. Den med choklad eller vanilj? Alltså jag måste säga båda. Du får en topp fyra. Inte okej, okay, men okej okay för den här gången. Chokladen då. Mm. Choklad. Mina topp tre i alla fall. Det är skumtomten, snöbollarna och cranberry dumbler. Vill du ha de snöbollarna? Ja, de här snöbollarna, inte dina äckliga. Alltså ser ni att den här bollen var faktiskt förstörd? Åh oh, nej, nu ringer det. Min. Jaha, jag bara, vem är det som ringer? Sätta ringa mig! Jag har inga vänner. Nej. Ja, nej faktiskt, jag sitter och nu, här. Och nu så ska vi må få se sin absolut värsta. Just det, jag måste nog säga polka och den här. Jag håller med, det fastnas, man tänkte polka, man tuggade i en halv oändlighet och det tog aldrig slut. Nej. Det var fast i din mun för alltid. Ja, jag kommer säkert ha det när jag kommer hem. Ja, man har borstat tänderna om 3 veckor och man hittar en liten polkavis. Det är sånt som händer. Det var allting för idag i alla fall, hoppas ni tyckte om videon. Får ni jättegärna trycka på tummen upp eller kommentera så hörs och ses i någon annan video. Pussas och kramar. Mm.